Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Mm. 1976 bildades Skoghalls bangolfklubb som är en av Sveriges största och mest framgångsrika klubb med flera mästerskapsmedaljer, senast svenska mästare 2022. Nu satsar klubben och utökar med 18 nya äventyrsbanor, vilket gör att man snart har 3 18-hålsbanor. Dels de klassiska filtbanorna, betongbanorna och äventyrsbanorna, även kallad mos. 9 hål på den nya anläggningen är redan klara och spelbara. Och alla banor beräknas vara klara i månadsskiftet maj-juni. Ulf Kristiansson, ordförande Skoghalls bangolfklubb. Du är igång. Jajamän, härligt. 76 startade ni det här. Berätta lite om klubben. Ja, som sagt, 1976 startade några eldsjälar här i föreningen och har varit väldigt framgångsrik under många år. Det största genombrottet var väl egentligen efter vid 2000-talet när vi gick upp i elitserien, och så har vi liksom varit där stabilt i, ja, tänker det är 20 år nu som vi har varit i elitserien. Mm. Och det är ju mycket allmänhetsspel här också. Ja, absolut. Det är jättekul just att vi har fått den här anläggningen vi står vid nu. Betongen här bytte vi 99 från en EB-bana vi hade innan. Europabanan kallas det för. Och gick över till betong som var väldigt ovanligt just för Sverige då. I Tyskland är det ju väldigt stort just med det här underlaget. Men i Sverige så tänker jag det bara finns 4 underlag. Eller 4 anläggningar som har. Så det är kul. Ni är en av de största anläggningarna, om ni inte är den största anläggningen i Sverige nu. Ja, bland de största i alla fall. Vi har ju just med den här kombinationen filt, betong och snart mos här nu då, så kommer vi vara den ena anläggningen i hela Sverige som har de 3 underlagen. Mm, 3 olika underlag. Berätta lite om filt. Filt, ja, det är ju det traditionella underlaget som man har som i stort sett fortsatte efter underlaget massa då, som det hette förr i tiden, och det är ju någonting som jag personligen inte har spelat på, det är jag för ung för, men ändå har jag spelat i 40 år, så att så filt är ju det mest vanligaste underlaget i Sverige och väldigt populärt tävlingsunderlag. De flesta tävlingsspelare idag spelar på det underlaget, och allmänna spelare är ju också väldigt vana vid just filtunderlaget. När du spelar den så då är ju den sitt sätt att spela, du kanske kan vara direkt i hålet eller i sarg och tillbaka, som man kallar för nacke då. Mm. Nej, men det finns ju olika spelvarianter, och sen har man ju som sagt lite specialklubbor som tävlingsspelare med gummi på och man skruvar, och just bollarna, det finns ju en uppsjö, det finns ju flera tusentals olika bollar att köpa. Så att man anpassar sig efter banan och man tränar och hittar rätt boll och så kör man på den. Du måste ha rätt tillslag för att bollen ska studsa rätt i sargarna. Har du för dåligt tillslag så kommer bollen hugga jättemycket eller plana, och det gäller att ha rätt tillslag för att få den att studsa rätt. Det är ingen som försöker att spela i malla bara alltid? Jo, det går, men det är mycket svårare. Vi pratar filt här då. Vad är svårighetsgraden om du jämför med de andra 2 underlagen? Filt är ju det svåraste underlaget, helt överlägset. Det är ju det underlaget som krävs mest teknik, och just då man ska slå hårda slag med skruv. De andra underlagen kräver inte lika mycket. Så att därför är det klart det svåraste underlaget, men väldigt kul att spela. Mm. Vi har sett när du har spelat här lite grann, och hur tänker du när du attackerar banan? Ja, det är ju bara spik som vi kallar det för då. Det är ju ett slag, det är det enda som gäller, och lyckas man inte med det så är det ett misslyckande. Ja, och så flyttar du bollen vart ifrån du slår och lite sådär under resans gång. Ja, men så är det ju. Man anpassar ju sig om man ska valla eller om man ska, beroende på vilket skruv man ska spela, så lägger man så att man ska få bollen vänster eller höger om kopp och med skruv då. Det är ju oftast det man utgår ifrån som tävlingsspelare. Vad har du för något personligt rekord då på filten? 26 slag tror jag det är på tävling, det officiella rekordet. Men det går att göra dem lite svårare också? Det är klart det går att göra det.
Ni har tävlingshinder, menar jag. Ja, precis. Det är ju det är en annan är van att spela vid med tävlingshinder. Så ja, det är mycket svårare med tävlingshinder än allmänhetshinder. Jag tror att den tävlingsspelare som har gått lägst här med allmänhetshinder och tror har gått 21 eller 20 eller något. Så att det är ju skillnad, verkligen. Mm. Betong, då pratar vi något annat. Ja, där har vi faktiskt en kille i föreningen som har gått 18 för den här anledningen. Så att, och jag var den som förde protokollet och var den som jagade honom i sista varv där för att komma kapp honom. Men jag fick ge upp efter typ bara 10 när jag hade dragit 10 raka svik där. Så det var roligt för han. Ja, det är oslagbart det. Ja, verkligen. Det kan man bara tangera. Vad ska allmänheten tänka då när man ska spela den här betongen? Ja, man ska nog inte tänka att man ska slå rekordet i alla fall, utan att ha roligt. Och sen så den här sista, senaste banan här, den här lite mer äventyrsbanan då, den har ni fått klart 9 nu och det ska bli 18? Mm. Ja, det är riktigt kul alltså. Det har varit en lång process. Vi började för säkert 2 år sedan med det här och började höra med kommunen om mark och så. Och sen var det ju pengabiten, vi var ju tvungna att få pengar för att genomföra det här projektet. Och då sökte vi hos Allmänna arvsfonden och fick en väldigt stor summa utav dem som vi är väldigt tacksamma för. Och även RFC som har varit med och hjälpt oss. Så att, nej, tack vare dem så står vi här nu med snart en 18-årsanläggning för nästan 5 miljoner. Så det är trevligt. Mm. Och då när man kommer in på det här med den här mos som du kallar den för här då, då är det en annan strategi när man spelar? Ja. Där har man ju inga vallar till exempel, utan här kan man ju slå man för hårt slag så flyger bollen utanför banan helt enkelt. Så att här ska man ju liksom spela på de höga vallarna och få antingen att bollen ska gå direkt i eller att han går förbi upp i vallarna och tillbaka till hålet. Då. Så att, men det är väldigt likt de som spelar golf och man står och puttar på långgolfgrin och sådär innan man går ut en runda. Det är liksom ett sånt underlag som man spelar på här, så att är man långgolfare och vill prova på det här underlaget så tror jag de kommer gilla det. Mm. Och det är med, man spelar med långgolfklubba, putter och en sån boll också? Ja, precis. Det är det som är tanken, att vi har anpassat de här banorna som vi bygger här nu då till att man ska ha en långgolfputter och långgolfboll. Så att det är det som gäller. Mm. Om du får se i framtiden här då, vad går de runt på här tror du på den där man börjar bli varm i kläderna? Ja, det är ju en bit under 30, det tror jag ju. Så att tänker att rekordet kommer säkert hamna på en 23-24 eller något, tänker jag. Så att, men är man en duktig långgolfare så kommer man säkert komma under 30 här om man går några runder, det tror jag. Svårigheter då, som du ser med den här nya banan då, den är inte så, folk har inte sett det där så ofta. Nej, det känns som att den är mycket lättare än filt. För där, filten har ju liksom de här uppenbara hindren när du ska ta dig förbi. Här, är det liksom, här ska man hitta olika spelvägar, för det är väldigt många spelvägar fram till hålet på det här underlaget. Och det gäller att hitta det smartaste sättet dit helt enkelt. Vad tycker du själv då? Vilken är roligast tycker du? Ja, som sagt, filtren har ju varit mitt favoritunderlag i alla år, men det här underlaget konkurrerar nu. Alltså, jag tycker det är riktigt kul. Så att, jag ser fram emot en ny 18-årsanläggning och börja tävla på det underlaget lite mer. Och, nej, det ska bli kul. Mm, du har ju spelat landslaget också. Och, vilket underlag spelar man på oftast då? Ja, det är väl mestadels betong och eternit, alltså Europabanan är ju de två underlag man brukar spela på. Sen är det ibland är det ju filt och de gångerna det är filt så är ju oftast det är ju Sverige som är bästa nationen i världen när det gäller det underlaget, så då brukar vi oftast knippa medaljerna. Ja, ni har några från Skogal som har varit med där under åren? Ja, vi i stort sett varenda spelare i vårat A-lag är ju meriterade landslagsspelare med en massa fina medaljer bakom sig. Mm, och ni har ju ett seriespel också där ni spelar om SM i 10 manna och så här. Ni har vunnit där också någon gång? Ja, 10 manna var några år sedan vi la ner, men just Skogall, vi är ju de regerande svenska mästarna från förra året i elitserien, så att, det är ju någonting vi har mål i år nu då, och försvara det guldet. Så det ska bli trevligt. Mycket spik. Ja, men så är det. Mm. Och sen så, ni kommer ju ha några tävlingar här lite större under sommaren också. Ja, vi kommer ha en stor tävling på varje underlag faktiskt. Nu i maj så kommer vi ha en deltävling här i Mellansvenska kuppen på filten. Och sen har vi en tävling på betongen här i början på juli. Och sen i slutet på juli är det meningen att vi ska inviga den här nya mosbanan här med en tävling i sista helgen i juli.
då går det för vanligt folk att komma och se hur ska jag attackera den här anläggningen. Ja, men så är det. Jag menar, anläggningen står ju klar i början på juni. Och är man sugen och intresserad så är det inte för sent att skaffa licens och vara med oss på den tävlingen i slutet på juli. Mm, jag har förstått att ni har fått mer medlemmar också. Ja, för 3 år sedan så var vi strax under 200 medlemmar och nu är vi nästan uppe i 700. Så att verkligen positiv trend som har gått uppåt. Det är kul tycker vi. En sak som är säker är väl att ni är i alla fall den största klubben i Värmland utan konkurrens. Ja, det är vi. Jag har inte full koll, men vi är ju topp 3 tror jag i Sverige faktiskt på antal medlemmar i klubben. Så att det är riktigt kul och vi har ju som mål att utöka och bli ännu större. Och just nu med det nya underlaget också så kanske vi kan locka hit lite långgolfare som kan börja spela det här underlaget. Nu när ni har fått alltihopa detta, hur ser du på framtiden då? Mycket ljust. Vi är som sagt en ideell förening. Alla pengar vi får in använder vi till vår verksamhet. Och får vi lite pengar över så kommer vi satsa och fräscha upp och byta ut sånt som är gammalt. Och så att det blir så det fräscht och fint för våra kunder som kommer hit. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.